Tjena! Hej! Välkommen till min kanal. Tjena mors. Jag var i Umeå igår och jag köpte lite saker där som ni säkert vet. Och jag tänkte visa upp det i en liten haul. Så vi kan börja nu. Vi kan börja nu direkt. Från båten köpte jag en sån här brain blasters, en sån här candy spray som man kan spruta i munnen. Så man kan öppna den så här. Sen så kan man spruta. Det är gott. Ganska surt. Sen köpte jag en godispåse. Sån här Pantermix godispåse. Och det är min favoritgodis. En limsa. Som heter Miranda. Och det ska jag spara till min filmkväll ikväll. Så köpte jag en nytt telefonskal. Ser ut så här. Helt svart. Man kan öppna den så här. Man kan ha kort här inne. Man kan ha kort här inne. Körkort eller vad som helst. Sen kan man ta telefonen bort. Det är så här magnet som man kan sätta telefonen. Så. Så här magnetskal kan man typ säga. Och sen har jag haft min, ursäkta. Jag har haft min telefon i en strumpa förr. Men hej då, vi syns sen. Och jag ska nu under den här nu istället. Samsung Galaxy S7. Och i den här videon sponsorerar jag inga saker. Men jag visar bara upp dem. Så, och sen köpte jag en förvaringslåda. Här. Som man kan sätta saker i. Och ha brunt läder. Här. Som är jätte perfekt, tycker jag. Köpte jag några lite skor. I en låda. Skorna ser ut så här. Sådana här helt vanliga skor då. Vinterskor. Med ull, bomull i. Och jag har storlek 36. Sen köpte jag också glaskoppar i olika färger. Det är rosa här uppe, ljusblått och mörkblått. Köpte jag en salva som är honung och kokos. Det är body butter som är jättebra. Kan rekommendera den till er om ni vill köpa en sån. Köpte jag en bok. En bra dagbok. Som är blå. Köpte jag en sån här shoppinglist. Som man kan skriva då. Vad man ska shoppa eller vad man ska göra då. Såna grejer. Och en veckoplanering köpte jag också. Måndag till söndag. År. Vilket år och vilken vecka och vad man ska skriva på kom ihåg-listan. Och sen ska jag sätta två saker ner i den här beskrivningen här under. Det är en unicorn. En sån här quishis. En quiz. Hur säger man? En quishis. Ja, en sån. En quishis. Ja. En unicorn, det finns ju jättemycket. Det finns frukter, det finns djur, det finns allting. Och så. Och sen fick jag min födelsedagspresent, en sån här Marcus och Martinus. Kudde och påslakan. Och det sätter jag också ner i beskrivningen här under. Så kolla i beskrivningen om ni vill ha de två sakerna. Men de andra sakerna
sätter jag inte i beskrivningen. Ni hittar dem säkert själva där. På båten eller i Umeå. Så vi syns i nästa video. Hej då!